Det känns ganska mörkt 2050. Du tar på hoppet nu, men maten då? Vadå maten? Du har inte tänkt på maten. Alltså, allt vi äter. Vi ska ju träffa Mina nu som ska berätta om maten. Min favoritgrej är ju liksom att gå till ICA och köpa allt jag är sugen på. Ja, det lär du inte kunna göra om 2050. Det är det jag är nervös. Okej, vi ses där. Nu kanske ni tror att vi ska laga mat här och ha en myspis, men det ska vi inte. Vi ska prata om något mycket allvarligare än så. Det här är nämligen det som riskerar att försvinna 2050. Har jag rätt? Ja. Vad är det som kommer hända 2050? Men vi står i jättestora utmaningar med hela matsystemet på grund av klimatförändringar. Och speciellt matbrist i områden som redan idag har problem med matförsörjning, många människor i fattigdom etc. Så hungern globalt kan komma och gå upp. Det hänger ihop liksom, den här maten med miljön, men hur hänger det ihop? Ja, men när det blir varmare, då blir det ju hetare också för många grödor och de klarar kanske inte av den här ökade temperaturen. Mm. Sen kan det också bli så att det blir torrare, så att det finns inte lika mycket vatten tillgängligt för grödorna och då kan de inte växa lika bra. Skadedjur påverkas, så att det kan bli mer insektsangrepp, mer nya typer av sjukdomar som slår ut också produktionen av vissa grödor. Bland grödorna. Ytterligare ett sånt område är pollinering som också kan slås ut. Och pollinering som vi har lärt oss, och det är alltså bina som kan bli färre på grund av värmen som stiger. Ja, så är det. Grödor. Vilka grödor är det som är hotade? Några av våra vanligaste grödor, majs, ris, vete. Där ser vi att skördarna sjunker i vissa områden redan idag. Så tackor är alltså jävligt hotade. Ja, det kan påverkas i alla fall. Trist! Okej, det som vi har framför oss på det här, en vanlig helgmorgon för mig, på det här bordet. Vad är hotat här? I Sverige så kanske hungersnöd är inte, jag tror inte vi kommer hamna där 2050. Däremot är det flera saker som kan påverka, som på något sätt ger oss guldkant i vardagen. Mm. Så vissa grödor som faktiskt lyft fram är kaffebönor, yes. Choklad. Nej. Och sen banan. Ja. Jag trodde du skulle peka på ölen där. Ja. 50% av de ytor som idag producerar kaffe riskerar att inte kunna producera kaffe i 2050. Det kan ju komma att försvinna. Produktionen går ner. Det blir inte lika lönsamt att odla dem. Det är fler också som kommer att vilja ha kaffe och kakao i världen också. Så det blir större konkurrens. Sen pågår det jättemycket forskning såklart för att se hur kan kaffeväxten anpassas till klimatförändringar. Hur kan vi rädda kaffe? Ja, hur kan vi rädda kaffe? Hur kan vi rädda chokladen? Det är klart att det finns enorma intressen att göra det. Okej, de där hallonen då? Hur ser läget ut för dem? Ja, hallonen och jordgubbarna, också faktiskt de här sockerärtorna och haricots, de är sånt som idag flyger in till Sverige när de inte är i säsong. Mm. Så är de i säsong så är det inget problem att äta hallon och jordgubbar hur mycket som helst. Men de här är ju så känsliga så man kan inte frakta dem på något annat sätt än med flyg. Jag tror att 2050 så kommer det vara oetiskt att äta flygimporterade frukter och bär. Folk kommer följa efter folk på stan som har köpt hallon på ett köp. Men då kan man kan ju välja att frysa in dem som vi odlar i Sverige och så har man dem i frysen sen på vintern. Men blåbär då? Blåbär lever vidare? Nej, men alltså blåbär är samma sak om vi importerar från Chile eller vad det är någonstans. Då hade produktionen inte råd att lägga på det här bordet. Men blåbär gäller också. Det här gäller liksom den flygimporterade färska frukter. Men okej, då snackar vi ju mango och allt som är gott. Nej, men det gör vi faktiskt inte. Bananerna är faktiskt ett bra exempel på det. För att bananerna skeppas hit i båt. Och då kan de... Gulligt. Ja. Det är gulligt att de vaggar fram på bananerna. Ja, men då kan de liksom mogna på båten. Så man plockar dem icke-mogna så mognar de på båten. Ja. Mm.
Vad är du mest orolig för att komma försvinna från butikerna? Fisk kommer jag sakna. Kakao. Mm. Inte jag tänkt att det är ett hot. Och det är ändå, det ligger mig varmt om hjärtat. Kakao. Mandel, avokado, såna där grejer som man tycker är gott och lite lyxigt när man kanske inte äter kött. Jag har sommarställe i Östersjön och det finns ju inte särskilt mycket att fiska längre. Man säger att bananen kommer försvinna, men jag tror att vi kommer kunna odla bananer här, för det kommer ju bli varmt här. Mamma köttbullar. Jag med. Ja, visst. Priserna då? Kommer maten bli dyrare också? Ja, det tror jag. Jag tror typ all mat kommer bli dyrare än vad det är idag. Vi har ju liksom pressat priser på mat under väldigt lång tid. Jag tror du kommer tjäna mer när du är 50 plus. Ja. Om man har råd. Ja. Men ölen här är faktiskt ett väldigt spännande exempel på det. Vänta, vad ska du säga nu? Rör inte min öl. Det kom en vetenskaplig artikel år 2018. Då hade forskarna tittat just på hur kommer klimatförändringar slå mot ölpriser och bra. Ölkonsumtion. Nej, inte att bra. De kollar upp det. Det är bra att de kollar upp det. För att öl bryggs på maltad korn. Och den här kornproduktionen globalt, den hotas av diverse olika. Vad är det du säger nu? Till exempel i Polen så räknar man med att ölen blir ungefär 5 gånger så dyr som den är idag. Du! Det kommer vara som att beställa en champagne. Ja, precis. I många andra länder 1,5 gånger så dyrt till dubbelt så dyrt ungefär. Med men den riskerar inte att försvinna. Nej, det tror jag inte. Men just mycket dyrare. Mm. De här små djuren. Både nötkött och kyckling riskerar ju att bli mycket dyrare. Och det handlar både om att de är lite av klimatvärstingar i butiken. Så att de har väldigt hög klimatpåverkan. Vi kommer äta mycket mindre av det i framtiden. Och då blir det lite mer som en lyxprodukt. Mm. Jag tror att vi kommer ställa ännu högre krav på djur, att djuren ska ha ett bra liv. Och det gör ju också, är väl på tiden? Det är väl på tiden. Men det gör ju också att det blir dyrare att producera. Så att, då ska egna lägenheter och massage. Ja. Jävla fadrullen. Ja. Nej, men lite bättre än vad de har idag kanske. Det kan de gott få. Finns det några livsmedel som kommer liksom att öka i produktionen eller som kommer bli som ersätta liksom det som försvinner? Absolut, och det händer så otroligt mycket nu på marknaden också. Allt sånt som görs av linser, bönor, ärtor, tofu är jättegott. det är värsta jag vet. Och det tar sig fram också nya produkter. Min IBS kommer bara Nej, men det tas fram jättemycket nya växtbaserade produkter. Sen händer det mycket fisk och skaldjur och sånt. Där händer det också väldigt mycket. Vi kommer börja äta mer musslor och mer alger och så. Ja, det äter vi nästan ingenting av idag. Ja, det finns en anledning till det. Andra typer av fiskar också. Braxen är en sån där fisk. Man kan göra fiskburgare på brax. Är sillen hotad? Nej, sillen är inte så hotad. Du kommer få behålla din sill och äta mera brax. Dags för brax 2015. Dyrt, oetiskt. Och så lägger vi på lite alger och brax och lite tofu och lite. Och så får man spara sin veckopeng för att använda den här. Det blir en öl i veckan, Julia. Yep. Den ska fan vara värd. Jag känner att det är dags att börja hälla i sig öl innan priserna stiger. Vi tar med oss det. Vi tar med oss på det. Vår resa. Och den tar jag med mig. Skål. Skål. Och vad sa inget till jag dig? Jag käkar hallon. Nej, du kan ta lite banan. Jag kommer typ starta ett sparkonto nu. Eftersom att ölen kommer bli dyrare. Men älskar det. Ölen, tänk på mina blåbär och mina hallon och mitt kaffe och mitt kött som jag ska ha på grillen och mina fucking jävla tacos. Jag skiter väl i ölen. Du kommer få ha syrsor i din tacos istället. Jag vill ha goda grejer och min choklad. Det är faktiskt röva. Ja, men du kommer få äta dina bär i säsong. Ja, exakt. Men jag vill ha bär i december, Julia. Det är min förbannade rätt. Då kanske man uppskattar det mer. Hon är så jävla klok nu. Svare. Ja, det är sant. Du går och köper bär nu och jag går och köper bärs. Nej, jag ska börja odla mina egna bär. Det är det du får göra. Du din kolonilott. Du får starta ett mikrobryggeri. Där du kan brygga din egen öl och jag får starta en jävla bär. Halloj. Typ. Då har vi hörs sen. Det gör vi. Puss! Puss!